Good morning. Så ja, god morgon. Så, alltså det känns som att vi är utomlands och ska på väg hem med flyget. Alltså det känns exakt som det, för det är så varmt. Och ni hör säkert syrsorna, ja. Men nu ska vi fara, alltså det är så sjuttonsvarmt så jag kan inte ta på mig någon hoppar eller någonting. Okej, sådär. Nu är vi då inne i båten och ska hitta plats. You have all your luggage for the cleaning when you leave the cabin. Welcome to Finland! Vi har varit hela tiden, men still. Först av alla personbilar. Good morning. Nu är det söndag. 18 juli och klockan är 12. Och nu är vi hos mormor och morfar. Eller vi har varit här nu i lite mer än en timme. Och ätit lite frukost. Och så nu ska vi typ äta daimtårta. Och sen så ska vi få till marknaden med en liten sväng. Tänk då, man träffar både farmor och farfar och mormor och morfar på under 24 timmar. Ja. Det var skojigt. Och jag bytte om morsa. Så jag kjolade nu. Topp. Och sticka tröja. Okej, så där nu är vi hemma. Klockan är 16.35. Vi har varit hemma en liten stund och plocka ut allt ur bilen och sådär. Men jag ska inte stanna här så länge. Jag ska ju bry på mot Jeppis nu då. Men jag hoppas att blixten hinner, eller jag hinner få se han. För annars kommer det vara 2 veckor utan att jag syr han. Det kommer nog ta en stund för jag ska fara och hämta mitt NAK-paket och spela in samarbetet nu innan jag far också. För jag ska ha med lite av de grejerna till Helsingfors, hade jag planerat. Men jag måste också packa upp här nu. Mitt rum är redan rådigt från förr, men jag har inte direkt tid för det. Och här är lite shopping från idag. Alltså första gången jag har köpt sen jag fyllt 18. Och jag fyllde ändå 18 för 2,5 veckor sedan. Så ja. Men den ska jag i alla fall ta med till Helsingfors. Yes, men nu så ska jag börja packa. Till Helsingfors och sen ännu Jeppis en vecka typ. Men jag ska också äta dem. Så nu ska jag äntligen äta mina hotdogs. Har jag planerat. Och så var det typ makaroner och köttbullar. Så vi snabbt får någon mat i oss. Okej, nu blev det lite stressigt här. Eller nu jag inte är nu så jättebråttom ännu. Men jag har som ni ser just duscha och alltså mitt hår var ännu så blött så jag måste ta hand om det med. Men ja, så nu har jag bara på mig en topp och ett par sån här byxor och flipflops. Vad heter det? Men nu så ska jag hämta mitt NAK-paket. För att butiken stänger om en kvart och det är sista dagen att hämta det idag. Och jag ska ju ändå filma det. Men jag tänkte att jag skulle duscha då innan. Jag far dit för att försöka få håret att torka nu medan jag far och hämtar och grejer så att det inte tar så länge för det. Jag får spela in och sen far iväg mot Jakobstad. Alltså herre jävlar!
Vilken stress. Alltså jag tror inte ni förstår. Jag körde alltså hit på typ 4 minuter. Alltså först får jag iväg, bra tid. Sen kom jag på att jag har glömt ID och det måste jag ju ha med. Så jag har mamma, alltså jag måste dras bort till hem för det är liksom 10 minuter. Och då var jag ännu liksom halvvägs hemifrån. Eller jag har liksom kört över halvvägs. Sen när jag kommer hem så kommer mamma ut med väskan och så ser jag då att inte mitt ID är där. Så får mamma springa efter mitt pass. Och det är liksom, klockan är 5:56 när jag är hemma. Alltså, oj oj oj. Och det var just det att de stänger ju dem. Och sen så dessutom det, jag skulle inte hinna få mitt paket annars till Hesa, för jag skulle ju ha det till då, några saker. Och sen dessutom så skulle det här paketet vara tillbaka. För att jag inte har, eller jag har varit på Åland nu en vecka, så att därför var det sista dagen idag också. Så att, alltså shit. Men det var fullt med folk där, alltså det var så lång kö så att de stänger nog inte prick, utan det är nog några minuter över som tur. Men jag har nog riktigt bra. Men shit, alltså jag tror inte ni fattar min panik just. Alltså jag hittar inte mitt körkort någonstans. Och senast jag såg det var vid båten. Och jag var sån sådär. Det var så tidigt på morgon och det var så stressigt så jag kom så inte ihåg någonting. Men som tur nu, efter att ha sökt på exakt alla ställen, så hittade jag äntligen körkortet. Och det var i telefonen. Men jag brukar aldrig lägga dit. Så ja, men det var riktigt nice. Alltså shit. Det var ändå läskigt om någon skulle ha liksom mitt ID och liksom min personbeteckning och allting. Jag vet inte. Vem vet vad någon skulle kunna göra med det. Men ja, så nu är det jätteskönt att det i alla fall, eller att jag i alla fall hittade. Men nu så ska jag börja spela in. Okej, så där hörni, efter 100 år är jag äntligen klar. Här har vi min packning, inte där. Men den och den. Det löv väldigt mycket nu. Men ja, jag ska ju ändå vara borta nu en vecka. Så ja, och jag vet inte vad det ska bli för väder och sånt där. Och ja, det är lite lättare till Åland, för där ska man försöka ta inte så jättefina kläder då man har, eller då man är i skogen och shit. Så jag smäller, nu är klockan ändå, det är 9. Helt okej, jag trodde det var 10. Det här ska jag ta med mig, glass. Så gott. Men I feel ready to roll. Alltså gud, det blev ändå så tröttsamt att göra den där videon, jag vet inte. I got really tired, men det är nu bara för att det har varit en ganska lång dag. Jag har inte sovit som jättemycket och i natt ska jag inte heller få sov. Oj jävlar. Det ser ju för jävligt ut. Men yes, jag ska rulla iväg nu. Jag ska ta lilla bilen också. Så det blir inte elbilen idag. Oj vitsi. Det betyder att jag inte kommer kunna lyssna på podd, utan då måste jag ta med högtalare. Okej, okay. Yes. See you guys in Jakobstad. Hej. No, hej. Det var inte, det är inte någon mer. Jag ska få från ABC nu. Okej. Okay. Yes. Good. Okej, okay, hejdå. Yes, hejdå. Yes, nu är jag vid Jakobstads ABC. Och så har jag, alltså jag kom på, eller jag var så här, shit, jag är sugen på vindruv. Varför tog jag inte hemifrån? Men så kom jag på att jag, eller vi ska åka tåg imorgon 5:44. Så att inte kommer vi liksom hinna fara och köpa någon mat då. Så att jag var in, köpte en sån här skinkbatong. Kinkojuice och batonki. Det här köpte jag alltid när jag får hem från, eller får från Jeppis till skolan. På måndagar som jag gjorde typ hela förra hösten. Och så köpte jag 2 stycken vindruvor. Paket. En för ikväll och en för imorgon. För att, ja, och jag tänkte att vi kan dela på den här. För jag kommer nog inte 5:44 vara så jättehungrig om man säger så. Så att jag tänkte att ett vindruvspaket och en smörgås så räcker nog bra. För att vi ska sen direkt, vi kommer till Helsingfors. Det här han äta. För att äta frukost någonstans. Så här. Plättar med, eller vad heter det?
pannkakor med Nutella och sån denna, så att det kommer bli riktigt nice, så att jag tror inte det behövs jättemycket. Jag vill nog hellre ha frukt på morgonen och så. Så ja, med vi Tines, bye. Nu ska det börja packa som. Nice. You're naked. Nu ska vi packa, Jona. No, vittu jo. Jag gör det imorgon. No. No. You fucking did not. Du kommer inte ens vakna av alarmen. Det är jag som måste bitch. Det var idag jag vaknade. Nej, vittu. Jag vaknade när de ringer från alltså jobbet. Nej, men så jag lovar att vi kommer båda ligga här och sova klockan 10 på morgonen och bara upsi. Tror du allt ryms i den här? Min också. Ja. Nej. Ja. Vad annat ska vi ha dig i då? Nej, vi tar två. Men vad har du för något då? Det är den som vi brukar ha. Men den är vitt och stor. No. Men det ryms båda i. Vi kan ta dig istället. Nu ska vi göra det. Ja. Det här är Jonas imorgon outfit. Just det, det är Speedos. Det ser ganska bra ut. Det här är så bra match. Match made in heaven. Men du syns ju inte. Kolla hur liten du ser ut. Ja, typ. Ja, twice as. My motorcycle boy. Don't you fucking fuck with me. Don't you fuck with my car, guy. I'm going to kill you. Okej, så där, nu har jag lagat upp håret i en sån här. Och nu ska vi gå och lägga oss. Vi har packat klart. Så, yes, där. Och ingen aning vad klockan är nu. Typ kanske 12:30. Vi ska upp snart. Men, yes, nu avslutar jag den här vloggen. Och börjar sen på en ny. Så, godnatt.